Det är så här man vill att torsken ska vara. Vackra lameller och lite salt. Att rimma tycker jag är det absolut bästa, och speciellt när det gäller torsk. För att man får en jämnare sälta, man får en konsistens som blir fastare för att saltet binder vätskan i fisken. Och dessutom så är ju då fisken saltad och klar. Ta fisken och placera den mitt uppe på detta berg av tomater. Ringla över olivolja och så sätter vi in den här i ugnen på 125 grader. Svåran så här är det inte. Nu tar vi skinnet i hörnan och sen så bara drar vi av det. Alltså det här är en doft som är helt makalös. Citron, pressar över. Ta-ta, det är klart.